Är du från trakten? Nej. Jag är från Finland. Hur länge stannar du? Ingen aning. Ring om du behöver skjuts någonstans. Hej. Hej. Kom igen. Visst är det häftigt? Går upp. Mm. Har du barn? Nej. Jag tycker inte om barn. Så. Jag tycker om barn. Ja. Vi måste få dig varm. Lite till kanske. Till? Okej. Oskar har fått igång Cadillacen. Vi tänker åka en sväng. Var du med? Så, okej? Ja. Bra. Kom med! Jag är ingen specialist, men det ser inte helt omöjligt ut. Har du försökt starta? Då måste vi tjuvkoppla den. Oskar! Är det någon hemma? Oskar! Hallå? Du, kan vi gå in så här? Ja. Hej, hej. Men är det Simon-pojken? Vet ni att Skandinaviens mittpunkt ligger här? Här? Ja, här i Härja. Vadå Skandinaviens mittpunkt? Alltså här, bara någon kilometer härifrån så ligger Skandinaviens mittpunkt. Mitt på en åker. Godnatt. Godnatt. Fan vad stiff hon är. Skandinaviens mittpunkt.